162 fick Runel Stark en idé eller två. Grundade då Mädersta verken med maskiner för jordbruk och sånt. Så maskinerna heter Rapid och tallriksredskapen Carrier. Vältar och kultivatorer av skilda slag spritt över världen är detta företag. Men i Väderstad är företaget grundat och har sitt huvudkontor, och här kommer det att vara kvar i sköna Östergyllen. Hör du, kan du öka med låda med skruv? Ja, ska du ha elektroderna med? Ja. Att den aldrig kommer i fatta leveranser. Ja, en sak är klågad och en gör så gott den kan. Ja, men snart är det vast. Ja, men kunderna först var det ju sagt. Ja, ja, självklart. Nu kommer det visst en trådare till då. Ja, det är den 10:e idag, va? Kan du se om det står Ryssland på den, eller? Nej, det står Australien. Ja, då får han en natt blött upp. No.